Ja, jag är helt nybörjare. Jag har bara varit med några gånger. Tur att jag har Kristoffer här som kan det mesta, så jag kan hänga på honom. Det är roligt, va? Men jag fick ju tips om det, för jag gick på, jag har artros i nästan alla led och sånt där, och det är svårt att sitta och spela hemma själv. Men när jag är här så känner jag ingenting förutom att mina fingertoppar blir helt förstörda och döda. Men det är roligt som fasen. Man livar ju upp, va? Det är ju jättekul att spela. Och det är sköna melodier också från, ja, men hela världen är det ju. Och det är roligt med folkmusik, tycker jag. Ja, jag gick ju på kulturskolan här i stan i många, många år faktiskt. Så att, och jag började spela folkmusik ihop med en grupp här som vi heter Müsli då. Och det började vi väl, kan det vart, 2009-10 någonstans. Och så gjorde vi ju några spännande resor, så vi var ju bland annat i USA och Kina och spelade. Och det var ju riktigt spännande. Och så frågade Sara mig då, som leder orkestern, om jag inte ville vara med och spela. Vi ramlade på varandra förra året någon gång. Och sen så ramlade vi på igen i år. Och i år hade jag inga ursäkter, så att så man bara komma. Och det är jag har ju velat komma och spela länge, men det har inte haft möjligheten riktigt. Men nu så har jag börjat här helt enkelt, och det är hur roligt som helst. Så för att liksom, normalt sett är ju rockmusik och annat, eller vad man säger, som man spelar. Men folkmusiken av någon anledning har jag fastnat. Det är riktigt roligt att spela och lyssna på. Men jag har spelat här på kulturskolan ett tag, jag är inne på mitt 12:e år. Och sen så fick jag erbjudan om att gå med här. En orkester där alla kan träffas i musiken, och det är blandade åldrar och allt möjligt. Ja, men jag är väl med för att jag börjar bli för gammal för de andra orkestrarna också. Men också för att upprätthålla musiken som jag har hållit på med. Det är majoriteten av mitt liv. Jag är med i världsorkestern för att jag tycker om att spela. Jag är inte så värst bra på att spela kanske, men när jag fick höra talas om världsorkestern så tänkte jag att det där är något för mig. För här kan man spela med den förmåga man har. En del är duktiga, andra är mer nybörjare. Och tack vare att vi har sådana fantastiska ledare som delar upp oss i grupper och vi får lära oss respektive stämma på sin nivå, så sätter man ihop det hela och så blir resultatet en väldig spelglädje och gemenskap. Och det är det jag tycker om.